parken nu igen? Nej, jag gick själv. Jag går alltid själv. I love you. Oh no, Greg. Honestly, I do. No, Greg, you mustn't So do it. bad. Nej, inte nu. No, you mustn't. I love you. No, Greg, you mustn't do it. Ska du med tåget, va? Lugna dig. Greg, you mustn't do it. Oh no. Det var nattvakten. Han är på väg till jobbet. Han har just stigit upp. Konstigt, va? God morgon. Mm. Vad tror Persson om vädret idag? Vilken dag det har varit. Ja, hur ska det gå när halva fabriken vill ha fönsterna öppna och resten vill ha stängt? Ena minuten badar man ju i svett och nästa fryser man ihjäl. Om de kunde komma överens om att vädra ut ordentligt en gång i timmen och så ha stängt resten. Men det går ju inte att ena alla om en sak om det inte finns någon människa som säger ifrån. Det är Bren sak att fixa. Bren? Ja, han är nog bra på många sätt, men hålla ordning på fruntimmer. Nej, så det duger han inte till. Även i det förehavande där ni tycker att ni har vind i seglen och att lyckan är med er, måste ni akta er för att gå för långt. Konsten är att stanna i och verksamhet, kollidera med andra människor allt mycket långt, även om ni därigenom blir något försenad. Lyd den äldre persons kloka råd. Allt är tillåtet i krig och kärlek. Och förmodligen kommer ni att företa en kortare resa. Hurra, då. Jag kanske får åka spårvagn till jobbet då. Och det är allt. Ja, för idag. Du, vad konstigt att det heter veckotidningar när det kommer en om dagen. Du är glad för att vi ska flytta? Ja, det är klart att jag är glad. Det är ju det jag drömt om i alla år, vet jag. Men hyran är ruskig, va? Då kan du inte sluta jobba. Det är förstås det. Sluta jobba inte att tänka på. Inte än på ett tag.
måste vara någon som har stoppat tuggummi i låset. Vad konstigt folk bär sig åt. Det är säkert rissarna. Jag kanske kan peta ut med någonting. Kan jag få låna en hårnål så ska jag försöka peta ut det. Ge mig nyckeln, ska jag hjälpa dig. Där ja, tog mig till säkert någon annanstans. Menar du att jag har tagit mig tuggummi för mycket? Nu ni i alla fall kan komma in så kan jag lika gärna få följa med en bit, va? Va? Där kommer det! Göm dig för fan! Kryp in här i rocken! Vad sysslar du med? Skydda mig! Själva luften är farlig, vet jag, men... Men fan, vågar andas nu för tiden. Skydda! Titta, det kommer ett nytt! Kom här! Du verkar ju knasig. Så det är jag som är knasig! Så det är jag som är knasig. Du! Jag skojar bara. Du! Du säger inte mycket, du. Det är fel. Man måste prata. Det viktigaste man kan ta sig för det är att prata. De bygger kyrkor. Folk har ingenstans att bo, men de har mage att bygga kyrkor. Va? Jag bor inte där borta egentligen, där vi träffas. Jag har det bara så där när jag inte vill vara hemma. Min mor vet inte om det. Hon har ställt till fest där hemma idag. Fan, det är precis som jag inte tål se henne flabba och ha roligt. Säg någonting då. Du kanske inte kan tala. Du har lite stilen det och inte öppna mun. Man ska inte vara tuff. Man ska vara nyfiken. Annars får man aldrig reda på någonting. Titta! Här kan man få hjärtan av bläck. Kan man? Varenda gång jag har försökt... Man måste ha tur ska man ha. Har du 10-åringar? Vad heter du? Larsson. Och mer? Britt. Britt Larsson. Britt Larsson. Britt Larsson ska ha ett hjärta. Ingenting.
Vi kunde ju prata ju. Jag tycker att vi ska träffas igen och prata mer, du och jag. På söndag. Vässles hörna, va? Du ser det? Klockan 8. Vässles hörna. På söndag. Du tog klok italienska jobbar för 1950 italienska från Latinamerika.
Jag kan inte begripa vad Staffan har tagit vägen. Är du inte hungrig? Jo, lite. Jag var hållit ner till, förstår du. Så jag måste laga det. För kattens skull. Är du förbannad? Nej. Jag har så jävla ont i fötterna bara. Tjena hörru, har vi inte setts någon gång? Skärpt va? Nej hörru, visst har vi setts någon gång. Vad skulle det ha varit? På Amarantebalen va? Sågs vi inte där inne på fiket? Vad synd att jag redan har träff. Ja, vad tycker du? Mycket större ruta, va? Det är inte bara en 21. Ja, vad tycks? Nej, men... Flytta på det. Det där är garantisedel. Yes, vad är det här då? Det är kopplingsschema. Kanalväljare. Linje- och högspänningstransformat. Det kan vara fjärrmanövrering. Man skaffar en manik och sätter på den apparaten. Så kan man sitta här i soffan och manövrera. Man ska inte resa på sig. Blir det bilder in också? Får du fart på kärran någon gång? Vad sysslar du med? Nej, jag macklar med allt möjligt. Så där vet du. Macklar lite grann, vet sådär. Du, vad pysslar du med? Ja, Ja. jag är mannekäng. Var kör vi någonstans? Vänta ska vi se. Hör du inte vad jag säger? Var kör vi? En sån där som ska bestämma själv. Det var ju bra att du sa det. Nej, jag tänkte bara visa dig vad jag brukar köra och öva ibland om kvällarna. Öva? Vadå öva? Titta där bak för att se. Jaha då. Jo, jag har ett ställe här borta så det är ingen som stör den där. Jag tänker gå över så småningom. Jag har fått in grepparna till rytmbranschen. En bransch dessutom. Rytmbranschen. Va? Ta den här till exempel, va? Den är ju dödstorr. Tänk man satt lite rytm till den. Nej, rytm det ska det vara nu för tiden. Rytm, det är vad som behövs. Ja, här är det. Det är hit jag brukar köra och öva.
Va? Lyssna. Vad då på? Hör du inte? Vad ska jag lyssna på? Hör du inte vad tyst det är? Nej, vad ska jag lyssna på? Det hörs ju ingenting. Det är så tyst så det är nästan så lock för öronen. Nej, jag tycker det är kusligt, ja. Jag blir alldeles token när det är så här tyst. Fan, är det så här tyst igen på vischan så begriper jag att de sticker till stan. Bara en massa höns och snackar med. Klart det är gott med ägg förstås. Du, tror du att det är det här de menar i Utlandet med den svenska synden? Åh jävlar! Jag måste ju vara på jobbet 37. Nu, ge mig skjortan här. Du får hoppa av här, du kan inte följa med längre fram. Jävlar, det här höll jag på att glömma också. Du, jag ringer någon gång. Hej då. Vad jävligt hyggligt. Det är bara telefon som fattas. Du, hur var det när du var på burken? Först var det ett himla liv hemma. Sen när Lasse skrev till kung så lugnade de ner sig. Ja, men jag menar, hur mådde du? Som en stor skit. Någon särskild stans? Det var jämntjockt. Var det precis som du ville spy men inte fick upp det? Då är det jag är. Då är jag med barn. Vad fan gör man? Alla andra blir till slut. Man tror ju alltid att man själv ska klara sig. Vad gör man? Ja. Låter man det vara så ordnar det sig själv. Det var vad jag gjorde. Det var att vänta. Sen är det bara blöjor och nattvak för hela stan. Hörde du råkat ut sett med oss? Mm. Hur långt över tiden? För länge. En månad.
En månad bara? Ja, men då är det ju inte farligt att fixa. Vet du vem det är? Mm. Gör ni inget för att skydda er, flickor? Jag hade pissaret i andra kappan. Jag kan ordna en adress åt dig. Tryck upp dig, tös. Du är inte den första. Ska jag ordna en adress åt dig? Jag vet inte. Kommer du? Nej, jag ber mig fri för idag. Går du direkt hem? Nej. Du hittar väl inte på något dumt? Oroa dig inte. Jag ska bara gå och titta på pelikanen. Mamma, får jag prata med dig ett tag? Mamma, får jag säga en sak? Du, jag har bekymmer. Jag tar en 5 i min portmonnä. Jag behöver inte ha tillbaka den från på fredag. Är det psykologiskt? Gör nu som jag säger, Britt. Den här gången är det jag som bestämmer. Jag har inte bett om några pengar. Det är inte pengar jag vill ha. Come on, let's twist. Let's do the twist. Come on, let's swing like me. Let's do the twist. Baby, I wanna dance with you all night. Let's do the twist. So come on, let's twist. Now let's do the twist. Come on, let's swing like me. Let's do the twist. Baby, I wanna dance with you. Let's do the twist. Come on, baby, well, I'm doing the twist. Oh, yeah. Ta oss efter. Vad tyckte du? Ja? Det har blivit lite bättre. Snits på numret nu. Klaffar lite bättre sådär. Lite mera stak i det hela. Vad tyckte du? Jo, det var jättefint. Jag har blivit poppis värre. Ja, fan. Nej, jag klagar inte. 3 ställen per kväll. Fortare går inte bilen. Så. Man kanske skulle tagit en autograf i alla fall. Hur har du haft det sen sist va? Jo, tack. Jag har blivit rundare och rundare. Gjorde mig med barn, förstår du. Du måste ordna något. Du måste klara av det här. Du tror jag har ropat i dem där hemma att vi går stadigt. Och det blir ett jävla liv om det kommer fram att jag har ljugit. Du måste fixa någonstans att bo. Hör du det? Blir det krig, mamma? Blir det krig?
Vad vet jag om det? Man köper folk mycket konst. Har du sålt många små dyrbara oljor på sista tiden? När små lätta saker som är värda mycket börjar byta ägare ofta då ringer det snart klockorna. Varför går du inte över till frimärken istället? Nej, vet du, det tycker jag är klibbigt. Hur är det med Sten? Hur mår du själv? Bra, tack. Håller du ihop med den där dagdrivargängen fortfarande? De är inga dagdrivare. De behöver bara inte ligga hela dygnet för uppehällets skull. Att du bor här i Sverige, men att du inte bor i Paris som pappa. Paris. Vad har jag i Paris att göra? Där finns ju för övrigt pappa. Uteslutet. Paris skulle klä dig, mamma. Paris, det är en tiara. Man var i Sverige, en pälsmössa med mal i päls. Mal i pälsen kanske. Men ingen ohyra. Inga löss. Sverige är löjligt, mamma. Förstår du inte det? Att vara ung i Sverige nu. Sverige är inte löjligt. De gamla neutrala demokratierna, det är de som står sig, Björn. Nej, det är såna som du och dina gelikar som förstör allt sammans. Vi skriker lungorna av er för att ni inte kan hitta en enda liten orättvisa någonstans. Det går inte att bli kommunist för att klara fritidsproblemen. I så fall får du sova i uthuset. Nej, inte förrän du går med i MRA. Sitter du med den där än? Jag tror det känns att sitta bland vackra ting hela dagarna. Och så inte kunna göra så mycket som en potta själv. Du frågar mig varför jag håller ihop med Sten. Vill du ha ett svar? Han kan få mig att lägga undan de där satans träbitarna en stund. Kanske jag också kan. Det är bara det att du aldrig har bett mig. Sådär, ja. Du vill inte tänka på det mer. Hej! Har du inte kommit upp ur sängen än? Spotta ut kudden så man hör vad du säger. Alltså, jag har så jävla ont i magen. Jag vet inte fan vad jag tror det är. Magsår eller tarmblöd eller någonting. Jag har hört talas om en som hade spasmer i tarmarna. Kan det inte vara sånt, tror du? Har du ont någonstans ska du gå till doktorn. Du har inte varit på bostadsförmedlingen då? Det har redan gått en månad sen sista lysningsvändan. Fan, om inte vi är katastroffall, hur ser de då ut? Jävla tjat du håller. Du får klara dig utan potatis idag, för jag har gift lite. Baby, baby, was alright. Ba-da-bit, ba-da-bit. So let's twist, ba-da-bit, ba-da-bit, ba-da. Har du sett vad som har hänt med sängen då? Det kan man kalla kärlek. Kommer du upp på kyrkan nu då?
Fy fan, det är ju rena trädkolet. Sånt som de körde bil med under kriget. Jag orkar inte gå upp. Jag går och sjukskriver mig imorgon. Du kan inte först sluta jobba på dagarna och sen lägga av på kvällarna med. Så noga ikväll det. Man kan klara sig utan mig. Det är ett ställe långt åt helvete någonstans ute på Vissa. Mamma? Ja? Mamma? Ja? Det är inte alls som du tror. Va? Jag kände honom inte innan. Jag kunde inte säga någonting då. Du var ju så snäll. Vad tror du pappa skulle ha sagt? Han hade slängt ut både dig och mig. Och sen, när jag skulle tala om det för honom. Och mamma skulle ha sett mig. Det var som inte tickade om en enda sak i hela mitt liv. Jag tigga honom. Mamma, kan jag inte få flytta hem igen? Nej, men barnet måste ju ha en far, Britt. Va? Du vill väl att han ska ha en far? Han har väl en far efter vad jag kan se. Ja, men tänk när han börjar i skolan då, Britt. Han får ju ingen namn på det sättet. Larsson duger väl bra. Det har ju dugt åt mig i 18 år. Ja, men det är inte som du tror, så att vara gift. Det går av bara farten. Ja, det är värst i början, sen vänjer man sig. Hur tror du jag har haft det då? Ja, du vet väl hur pappa är. Tror du inte att jag många gånger har tänkt att jag skulle... Ja. Vad har det med mig att göra? Nej, Britt. Jag menar bara det att man får inte ta det så högtidligt. Inte ta det så högtidligt. Det gäller ju hela livet, mamma. Hur var det med den där lyan du snackade om? Han har rest nu. Det är ju inte taskigt att skicka en skåning ända upp till Boden. Det är ju det norra om polcirkeln, va? Är den ledig nu då? Ja, jag funderar på att göra ut, men du vet hur folk är med andras lägenheter.
Jag har letat efter dig. Har du? Jag kunde inte komma den där söndagen för att jag hade en skrivning dagen efter och sen så blev jag lite sur för att du inte väntade när vi stod där vid automaten och jag skulle ta ut de där, eller jag skulle... Ja, du behöver inte förklara. Jag var inte där heller. Inte ens såg platsen. Sen läste jag i tidningen att det lyste för dig. Har du gift dig än? Har du sett vad konstiga skor jag har? Trivs du? Trivs du i butiken? Ja, det är klart.
Det är bättre än de andra jobben man har haft. De har alltid sagt åt vad man ska göra, du vet. Och så har man gjort det. Och det enda man behöver ta reda på själv är var man kan gå och ta ett blås någonstans. Det här är i alla fall lite saker att hålla reda på. Du säger inte så mycket. Nej. Det klär dig. Fast det blir inte så mycket sagt förstås. Nej. Jag ska inte gifta mig. Jag ska ha ett barn. Det är allt. Får jag träffa dig? Jag måste springa nu. Men får jag träffa dig? Jag måste kila nu. Men får jag träffa dig? Jag måste kila. Nu. Mm. Var? Samma ställe. 10:00. 10. Så hela dagen. Det ser jag. Hej då. Hej. Sen slutar jag, va? Det är klart att det var dumt för att om man ska studera vidare så måste man ha studenter, vet du, men jag kunde inte sitta still. Man måste hitta på saker. Nya saker. Man måste vara nyfiken. Hur är det med Robert nu då? Nej, det är slut. Kanske inte vill snacka om det? Nej. Fans på sig. Du, får jag ge den så? Näst sista raden går bra nu. Ja. Nu blir det bättre. Så är det bättre. Nu är det bra. Vilka tycker du? Du, då spelar vi bara den här andra sidan, va? Jaha. Ja. Du.
Kostar det någonting? Kostar det någonting? Nej, inte. Det kostar ingenting här. För egentligen man satt på spisar på skivbörarna, vet du. Mm. Aldrig hade ett öre. Så var man ju så nervös när de kom och man måste köpa och sånt där. Kommer du ihåg de där kvarhyttorna de hade också? Så köpte man ju aldrig någonting. Nej. Tycker du om den? Musiken? Mm. Mm. Tycker du om det? Nej, inte så mycket. Gör du? Ja. Gör du det? Det låter bättre, tycker jag. Tycker du? Mm. Ja, men i början. Tycker du det? Ja, jag tycker det är bättre. Lite i alla fall. Du vet, en gång... Mm. Ja. Robban var en sån kille som gjorde en pryl liksom. Men han kunde liksom inte... Förstår du? Avsluta. Förstår du vad jag menar? Han kunde inte... Hur menar du? Jag tar något exempel eller hur? Om sängen gick sönder så kunde den stå 3 månader utan han lagar den. Han var liksom den. Jag förstår vad du menar. Ja, det är så svårt. Jag förstår vad du menar. Mm. Men det var inget. Vill du att vi ska gå? Nej. Men det... Nu stannar vi, tycker jag. Det tycker jag också. Vad heter han som har skrivit musiken, sa du? Vivaldi. Ja? Vivaldi.
så? Zoologisk have. Zoologisk have? Ja. Tror du han var nära släkt med den där hemma? Vem? Pelikanen. De har vissa släktdrag kring munnen. Ja. Vet du vad jag tycker han liknar? Nej. En stork med påsjuka. Han sparkar. Han sparkar. Du, Björn. Ja. Jag är så glad att jag inte gifte mig. Som pelikaner då? Elefanten. Vi är från Stockholm. När du rymde, hur länge var du hemifrån? 10 dagar. Det var mitt i vintern. På frisörändan av mig. Du blev efterlyst? Nej, pappa ville inte det. För skandalens skull. Det var man ju tacksam för. Då, nu vet jag inte. Det är Staffans, min lillebror. Där ska du se.
Jag tror kaffet är klart. Tror du att det finns något konditori i närheten eller någonting? När du kommer ut ur porten så går du till höger och sen första tvärgatan till vänster. Först höger. Och sen vänster. Vad har jag egentligen? Smak. Vad ska man med smak till? Nej, vad som behövs det är mod. Varför jag avskyr de där människorna som kommer och går där hemma eller som har kommit och gått där hemma sedan jag var liten. Det är för att de hör till dem som kan ändra på saker och ting som är fel. De har inflytande. Och så använder de sin tid till att prata skit på fester istället. Förstår du? Mm. Jo då, jag har en far också. Han har exakt samma smak som min mor. När det gäller tavlor. I allt annat var de osams. När jag var liten så var det som om radion hade stått på för högt jämt. Kultiverad. Jo då. Min mor det är en mycket kultiverad människa. Men det är allt det där andra som ska göras. Allt som luktar. Allt som är tråkigt. Jag tror till exempel att ingen som inte har bytt en blöja på sin unge känner sitt barn. Vad får det vara? Ja, jag ska be att få 2 biffar. Ja. Då har vi ett par tunna utav lårbiffen. Det ska vara tjocka. Tjocka? Vad tar du upp? Va? Vad tar du upp i biffen då? Nej, det ska vara såna här höga. Vad är det? Är du full? Vad är det?
Johan, vad är det? Om hon inte hade lovat ändå. Det är mamma. Hon ska resa bort med den där jävla musen. Hon kanske tycker om honom. Man kan ju inte hjälpa om man tycker om honom. Hon kan inte tycka om honom. Hon har ju sån smak. Titta så fint. Du är så fint du har gjort. Förlåt mig. Du vet, somliga dagar känner man sig så vissen så att inte ens pelikanen ser rolig ut. Jag har fått en efter Fastrella. Hon sa alltid att jag skulle ha den. Men akta vad tung den är. Du, jag har en flaska vin med mig också. Fan, jag tyckte glömma allting idag. Håll den där. Blunda. Titta. De klär dig. De är inte missklädsamma. Förstår du, du måste ju se nu så du inte går och snavar när du har en sån dyrbar mage. Du, det måste vara Nina som gråter. Hon bor här ovanför. Hennes mamma har sån där nattstädning. Ska vi gå och titta efter då? Kom. Nina! Kom. Är inte mamma hemma? Älskling. Där! Men där? Jag slår här. Nu är det du som ska slå. Det är bra. Är det jag nu är? Det är tant Fritte. Oj! Nej, inte röra den. Slå på den. Det går bra. Slå. Tant Britt slår. Nina? Jag slår. Hämtar du, Nina? Ja! Vem skriver du till? Nina, vem skriver du till? Nu slår jag. Skriv till pappa för jag ser hur du gör. Kan inte Nils skriva lite? Skriv till pappa för jag ser hur du gör. Jag kan inte så du. Men det kommer ingenting ju.
Jag skriver med den kanske. Nej. Kanske ska gå och lägga dig nu, Nina. Tror du hon sover nu? Britt glad? Vitt glad. Vi ses. Torsdag. Torsdag. Hej. Hej. Vad är det, Björn? Du, vad är det? När jag kom hem. Mamma Ja, vad hände? och han den där. De hade inte ens haft tid att stänga dörren. Vad som hände. Jag ska visa dig vad som hände. Björn! Du kan ju döda barnet! Björn! Du kan ju döda barnet! Du kunde hjälpa mig! Jag har ju velat hela tiden, men jag måste få bestämma själv. Varför skulle du förstöra allt sammans? Varför kunde du inte ha väntat? Efter vad du har berättat så behöver man inte vänta så länge. Det beror på vem det är. Men vad skulle vi ha pratat om efteråt då? Det finns ett efteråt också. En sån som du. Ni duger bara till en enda sak. Inte för dig. Inte för dig. Jag skulle aldrig kunna med dig. Varför inte med mig? Varför? För att du tycker att det är något fult. Förstår du? Att du tycker att det är något skamligt. Det tycker jag inte. Det är bara med såna som dig det är fult. Du ditt jävla lilla gratisluder! Inte så hårt. Nu. Och så vila. Och så en gång till. Det är fint. Duktigt. Krysta inte ner nu. Blåsa på. Duktigt. Fint. Nu kommer huvudet. Och så lite grann. Och så krysta på lite till. Bara lite grann. Fint. Nu kommer axlarna. Nu är det klart. Britt, nu tar du väl och flyttar hem igen med ditt pick och pack, va? Tack ska du ha. Men jag har bestämt gått och blivit bortskämd med att rå mig själv.
det vårt fel, Britt? Är det vårat fel att det har blivit så här? Nej. Nej, det är ingens fel. Det är inte alltid någons fel när det går galet. Det kommer ramlande över en bara. Och så stod det inte i horoskopet. Inte något av dem. Afgang SAS Caravelle jetrute 565 til Paris. Udgang B22. SAS Caravelle Jet Flight 565. Departure for Paris. Exit B22. Départ SAS vol 665 à destination de Paris. Exit numéro 22. Hej. Hejsan. Får jag komma in och titta på henne? Mm. Hon har min näsa, tror jag. Det är möjligt. Men allt det andra är mitt. Jag är väl hennes far i alla fall. Ja, några droppar gör till mig. Du, Robban, förlåt mig. Jag var ute på turné när du låg. Jag skulle egentligen kommit och hälsat på dig. Tack för blommorna förresten. Vad är det här för någonting? Det är sårsalva. Är det någon har blött ner sig? Mm. Är den bra då? Ja. Hur går det för dig nu för tiden? Jo, det går bra. Fast jag har slutat upp med rocken, vet du. Jag sjunger stillsammare saker nu. Mm. Det trodde du aldrig, va? Att jag skulle kunna klara av stillsammare saker. Men det är klart, rytmen har jag kvar. Rytmen finns. Den kommer man inte ifrån. En tidning tyckte till och med att jag hade mognat. Men kanske rent av har blivit giftasvuxen. Nej, Robban. Det tror jag inte skulle gå så bra. Nej. Nej, jag tror inte det skulle gå. Inte ens om du börjar sjunga julsalmer. Men det är bra att du tjänar pengar nu. Då kan vi få lite mer underhåll. Det är dyrt med barn. Nej, jag ska väl gå då. Nej, du stannar. Tack. Så du tack. Det var precis som om du var någon annanstans hela tiden. Jag var borta en liten stund. Bara en liten stund. Men nu är jag här. Du får inte stanna. Jag vill att du ska komma och hälsa på ibland. Veuillez vous diriger à l'avion par la sortie 22.
Det är min kund.